Hej, det här är nyheter från VK. När Karin Sjöberg kom till judiska föreningens lokal på Grubbe i Umeå under fredagsmorgonen gjorde hon en obehaglig upptäckt. På entrédörren hade någon satt upp ett Hitler-klistermärke från den nazistiska organisationen Nordiska motståndsrörelsen. Och det här är andra gången på kort tid som den sortens klistermärken satts upp på föreningens lokaler. Judiska föreningen har polisanmält och kommer nu att kämpa för att få en övervakningskamera till lokalen. Jag var inte ens förvånad längre, men jag blev väldigt arg, jag blev frustrerad. Jag kände nu är det nog, nu räcker det. Det är inte så att jag är rädd direkt, men det känns obehagligt. Vad blir nästa? Jag menar, sätter man klistermärke här, det är som att sätta klistermärke på min jacka. Vad är skillnaden mellan det här och snart är vi, går vi med? Alltså jag förstår det, jag tycker det är helt absurt. Det är så horribelt så jag har inga ord. Sugen på helgfika men har lite ont om tid? Ja, om du gillar kanelbullar så är det här ett supertips. På bara 10 minuter kan du baka goda bullar med hjälp av ett pizzakit. Kolla in hur man gör i inslaget. Peter Nordin var med och grundade Meshuggah. Lotta Nordin har gjort karriär inom restaurangbranschen. De har båda ett intresse för hårdrock och det syns i deras hem väst på stan i Umeå. Kolla in hos paret i inslaget. Storumans kulturakademi är nu ute på en miniturné med sina isinstrument. På fredagen bjöd de på skön musik i Umeå. Hör dem spela på vk.se. I helgen är det ett år sedan dörrarna öppnades för allmänheten till IKEA i Umeå. Sedan dess har varuhuset haft omkring 1,9 miljoner besök. Och vad passar bättre än att ta helg med att se tillbaka på den här odödliga danskuppen från invigningen då varuhuschefen fick såväl energiministern som kommunalrådet att svänga sina ben. Det blir helg.